Hejsan svejsan alla tobaksmaniker. Hoppas ni har en bra sommar där ute. Här på gården har vi haft väldigt bra förutsättningar vädermässigt för tobaksodling i mitt tycke. Juli började med en veckas konstant regn så marken blev rejält genomvattnad. Jag har inte behövt vattna för egen maskin en enda gång den här sommaren och plantorna har inte ens tenderat att börja sloka. Regnet följdes upp av nästintill tropisk värme som har fortsatt ända tills nu. Och jag tror att det kan fanken inte ha blivit bättre väder för tobaksodling. Sedan vi såg sist så har jag fortsatt roa mig med att klippa blommor vart efter de ploppat upp och även klippt tjuvskott såklart. Ett arbete som tycks pågå i all oändlighet. Så fort man klipper blomman så tar tjuvskotten extra fart. Och man måste vara på sin vakt konstant för att hinna ta dem i tid. Även nya blommor tittar fram här och där hela tiden trots att man klipper och klipper. Här har vi ett exempel på ett problem som jag råkade ut för förra året. Och som spårade ur till viss grad. Jag nämnde i förra avsnittet att blomman attraherar väldigt mycket löss. Som sedan sprider sig något helt enormt över hela plantan när man tagit in den. Så mycket löss som bosatte sig över tobaken förra året vill man helt enkelt inte ha i sitt snus. Inte jag i alla fall. Här ser ni en planta vars blommor är under attack. Bort med blomman så är problemet sedan löst. Nu när plantorna verkligen har fått växa till sig så kan vi ju faktiskt se en viss skillnad i färgen på plantorna i de olika raderna. De 3 första raderna är klart mer ljusa i färgen än de 2 sista raderna. Ser ni också det? Alla plantor i hela landet fick häst- och hönsgödsel vid utplantering. Men det vi gjorde annorlunda var att vi gav rad 1, 2 och 3 Epsom salt medan rad 4 och 5 fick blåkorn istället. Inte för att jag tror att saltet skulle vara dåligt på något sätt, men det är nog så att jag skulle ha behövt fortsätta tillföra salt månaden ut. Eller så skulle jag haft i mycket mer från början kanske. Blåkornen verkar däremot ha gjort ett bra jobb sedan utplantering. Jag tror att kornen blir som depåer som ligger i jorden hela säsongen och portionerar ut näring länge. Men som tidigare nämnts så är det här första gången jag använder mig av näringstillskott och jag är långt ifrån en expert på området. Men det spelar ingen roll. Det kommer hur som helst bli en jävla massa tobak att skörda i början på augusti. Och titta här! Här har vi blommorna jag valt att spara för att jag vill producera egna frön. Jag har valt att spara blommorna på totalt 22 plantor. Helt överdrivet mycket, jag vet. Men i och med att det är första gången jag fröodlar så känns det bra att ha galet mycket. Då har jag råd att experimentera, testa, göra fel igen och lära mig den här processen också. Får jag mycket frön över så kanske det kan bli något jag delar ut som gåvor till medlemmarna på min Patreon. Det kan ju vara en grej kanske. Vi får se. Vi ska strax börja förbereda inför skörd. Men lite snabbt bara så vill jag visa en rolig grej. I våras så upptäckte vi nämligen att det fanns en liten damm i utkanten av åkern. Helt i skymundan, dolt av träd och buskar. Så för en tid sedan så rensade vi ur där och gjorde en gång så att ankorna förhoppningsvis kunde hitta dit. Det har de små ankorna inte gjort än. Så idag tänkte vi visa dem vägen så de på egen hand kan hitta till dammen när de blir sugna på att ta ett dopp. Idag fick vi i alla fall med oss 7 av 13 ankor på vår lilla promenad. De andra 6 var inte så sugna på att gå ut och vandra idag. Det är nog för varmt. Det är 28 grader idag. Förhoppningsvis så kan ankorna så småningom få som rutin att korsa tobakslandet när de ska ner och bada.
Och på så sätt kan vi få dem att hänga med runt plantorna för att rensa sniglar och annan oönskad ohyra. Det kommer vi ha väldigt nytta av. Framförallt nästa år. Ja, då var vi framme. Titta vad fint. Småttingarna är nog lite nervösa. Men pappa Anka är med och hjälper till och tvingar ner dem i vattnet. Kolla vilket paradis de lever i. Och nu är det dags att börja förbereda inför årets tobaksskörd. När man ska skörda tobak gäller det återigen att ha en jävla timing. Speciellt när tobaken ska torka utomhus. Torkar man inomhus behöver man inte ha samma timing för att man blir liksom inte styrd av frosten på samma sätt. Men all min tobak ska hängas här inne. Och här inne ska den hänga och torka tills den är helt torr. Och torr, det måste den hinna bli innan den första frosten kommer. Så vi kan packa tobaken på lådor och ta den in i människohuset där det inte är någon frost. Men varför skördar man inte tobaken ett par veckor tidigare bara då? Så den hinner torka med marginal innan frosten kommer. Jo, det ska jag tala om. Man vill vänta så länge som möjligt med att skörda för att tobaken ska hinna mogna så långt det bara går. Mogen tobak kurerar mycket lättare och risken att bladen torkar grönt minskar. Grön torkad tobak vill man inte ha, för det smakar helt enkelt inte bra. Jaja, nu får jag iväg om kurering och det känner jag att vi kan fördjupa oss i nästa avsnitt istället. Nu tittar vi istället på när jag iordningställer torkställningen till årets skörd. Förra ägarna av det här växthuset hade lämnat ett stort armeringsnät som hängde på väggen. Det har jag skruvat ner och tänkte istället hänga det i taket. Då får vi plötsligt massvis med fästpunkter i hela taket där vi kan hänga tobaken på tork. Ibland är det svårt att göra saker själv. Tur att kejsarinnan kom till undsättning innan någon gjorde sig illa på allvar. Och när inte ens det räcker och vi nästan gör oss allvarligt illa ändå, så får vi kalla in sonen i familjen. Den här hobbyn går verkligen ut över hela familjen. Sådär. Nu är den stora biten på plats och vi kan fortsätta sätta mer armeringsnät i taket. Det finns ju massa plats kvar efter att den stora biten sitter på plats. Så vi köpte lite små bitar med armeringsnät som vi pusslade in runt om den stora. För att maximera hängytan så att vi får plats med så mycket tobak som möjligt. Det är nästan omöjligt att underskatta hur jäkla mycket plats som behövs till det här. Tobak är väldigt skrymmande, speciellt när den är färsk. Det är olika avstånd mellan alla takstolarna här i växthuset så det blev lite pusslande. Snett och vint blev det, men det kommer tjäna sitt syfte. Det här kommer jag såklart låta sitta kvar så jag har något att hänga i nästa år med. Och året efter det, och så vidare och så vidare. Skulle jag tröttna på att torka tobak här så kan jag ju alltid börja odla vindruvor eller någonting sånt där. Ja men då så. Då var vi färdiga för den här gången. Nästa gång vi ses, då är det dags att inleda skörden. Så fram tills dess, ha det så himla fint där ute. Ta hand om varandra, så ses vi i nästa avsnitt.